Hejsan, samma sak. Jag har precis duschat så jag ursäktar min kaosiga frisyr. Hejsan, samma sak. Varmt välkommen tillbaka till ännu en ny video här på min YouTube-kanal. Och idag ska vi inte göra någonting Alltså, det här går inte. Som sagt, jag ursäktar mitt hår. Jag tänker att vi sätter igång direkt med att svara på era frågor från den förra Q&A-videon. Runcell Films, har du märkt att jag har varit med i typ alla dina senaste Q&As? Jag har lagt märke till det. Filippa säger, en gurka plus en banan är lika med 3 Elias Karlsson. Va? QA, försök att prata så många svenska dialekter som du kan på en minut. Är du god eller? Alltså, Stockholm större P liksom. Ja, Skövde från du borde bumpa draken här. Kan du hjälpa mig att hitta alla pusselbitar? Ja, men precis va. Jag är från Skåne, ja. 1, 2, 3, 4, 5. Jo, skoten, den ville inte starten. Ja, det var nog alla jag kunde. Q&A, har du spelat bordtennis? Tyckte du det var kul i så fall? Ja, det har jag väl gjort och det, ja. 3 av 5. Vad är det högsta stället du varit på? Själv var på 4:e våningen i Molkom. Världens högsta byggnad. Burj Khalifa, jag var inte på toppen. Men annars är det nog flygplan, förutom det. Q&A, kör du Fortnite? Nej. Var är Filip? 400 meter ditåt. Ungefär. Q&A, säg 6 laxar i en laxask. 6 laxar i en laxax. Ax. Vad är 2 plus 2 gånger 0? 0. Till Q&A, hoppa tills du dör. Oskar Nyqvist undrar, King, kan jag få en shoutout? Nej. Bor du i Bankeryd som jag? I så fall har jag säkert sett dig på ICA. Jag bor i Bankeryd. Du har säkert sett mig på ICA. Q&A, gillar du säng? Ja! Q&A, vilken skola gick du på när du gick i grundskolan? Jag gick först på Nyarpsskolan, sen på Attarpsskolan. Vilket redigeringsprogram använder du exakt version? Sony Vegas Pro 13. Kan du dra ett alla barnen skämt? Alla barnen åt fruktsallad förutom Conny, för det var hans ponny. Hästar finns inte. Q&A, gillar du kokad bulle utan socker? Alltså, jag föredrar mina bullar i ugn. Spelar du Fortnite till Q&A? Nej. Max eller McDonalds? Max. Friskomål alla dagar i veckan. Vad heter du i mellannamn? Elias. Inget du borde veta, Karlsson. Gillar du näsapor? Q&A, hur mycket kostar det att göra en Kina skit PS2-bäst? Några 100 kronor plus några timmar av min tid. Vad är det bästa du gjort? Något av det bästa jag gjort är tågluffa i Europa. Resa till Thailand också, väldigt kul. Resa är väldigt roligt. Q&A, hur får du dina saker i Kina skit så snabbt? Det brukar ta 3 månader. Jag vet inte. Wish kanske gillar mig. Q&A, vad är den bästa saken du fått från Wish PS2-bäst? Den här är ju otroligt rolig faktiskt. Vi fortsätter. Noel Bettsson, kan 2 brunögda få ett brunögt bar? Svar nej. Du behöver inte svara på frågorna, det är det jag ska göra. Q&A, vad ville du bli när du var liten? Jag ville bli astronaut eller uppfinnare. Vilket var ditt favoritämne i skolan? Vilken linje gick du på? Jag gillar mycket teknik. Jag gick teknik. Vilken årstid gillar du bäst och varför? Jag gillar sen vår mest, tror jag. För då, det börjar bli varmt och man vet att hela sommaren bara ligger framför och väntar med. Jag gillar sommar också. Q&A, såg dig i London för 200 år sedan. Jag vågar inte fråga om bild. Jag var i London för, inte 200 år sedan, men för ett tag sedan. Om det är sant är det coolt att du såg mig. Q&A, kan du lägga upp mer video? Varsågod. Om du inte hade fått jobba på ICA, vad skulle du då jobba med? Du är bäst. Jag hade jättegärna jobbat med YouTube om jag hade lite mer följare. Men annars hade jag väl typ jobbat kanske på dagis. Hade det varit kul, jag vet inte. Vilken är din favoritmat? Hamburgare. Hur länge har du hållit på med YouTube, Q&A? Sen 2010. Gått igenom en hel del kanaler sen dess. Q&A, när var senaste gången du dog? Det var nog när jag såg den där danka mimen som du höll upp, tror jag. I died. Gillar du linjaler? Nej. Q&A, vilken sorts godis gillar du? Jag gillar det mesta, men sånt som är hälften lakrits och hälften något annat är riktigt gott. Favoritchoklad skulle jag nog säga typ Marabou Oreo. Den här fyllda Marabou Oreo fylld. Jag vet inte vad den heter. Jättegod. Så, men där har ni det. Det var alla frågor som ni hade skrivit denna gången. Vill ni att jag svarar på fler frågor, kommentera ner på denna video. Så kommer jag ta frågor just från denna video till nästa Q&A-video. Annars så har jag nog inget mer att tillägga nu. Vi får det så himla gott. Så syns vi igen i nästa video.